Nu är de här, de nya pågatågen. Sydsvenskan åkte med på en av premiärturerna. De är rymligare, de är större och det är väldigt mycket bättre plats för benen tycker jag. Om man är många, för då brukar det vara. Det är jättebekvämt jämfört med de gamla. Speciellt att man kan se ut så bra med de stora fönsterna. Och det är bekväma sätt också att sitta på. Ja. Hur är det att jobba på de nya pågatågen? Det är jättebra. De är rymliga och de är fina, fräscha. Här är kameran. Lite betryggande. Tycker du det är ett snyggt tåg? Ja, det är ett snyggt tåg. Jag såg fram emot att åka med det. Efter 28 år har de gamla pågatågen tjänat ut. De ersätts nu efterhand av 49 nya pågatåg som är både längre, snabbare och tystare. Men den lila färgen, den finns kvar. Det är olika nivåer ser vi här på tåget som jag inte är så förtjust i, om jag ska vara lite ärlig, med tanke på äldre handikappade kan vara svårt att komma upp på de här ställena och yngre går ju bra och så. Precis som tidigare döps de nya pågatågen efter kända skåningar. Nu kan man till exempel åka med Tiffany Persson och Kurt Wallander.